Skriv in animatron.com uppe i adressfältet. Tryck på try free. Start creating. Nu öppnas programmet. Den stora vita ytan är arbetsfältet. Till vänster finns olika typer av mallar med förinställda animationer. Och högst upp en verktygslåda med olika typer av medier som man kan hämta in. Och nederst tidslinjen. Jag väljer att scrolla ner och väljer djungeltemat. Klickar på bakgrunden. Väljer sedan ett lejon och drar i sidreglaget för att förstora. Och placerar där jag känner att jag vill ha den. Sedan väljer jag apan. Hänger den uppe i trädet. Förstorar också och placerar på rätt ställe. Sedan väljer jag textverktyget och här finns en mängd olika inställningar som man kan göra. Men jag behåller det som det är just nu. Dubbelklickar på bilden vad jag vill ha texten. Skriver. Trycker bredvid och placerar texten samt drar reglagen för att placera och justera storleken. Kolla sedan med tidslinjen ifall det fungerar så som jag vill ha det. Och så lägga till en text till. Dra sedan tidslinjen för att kolla hur allting ser ut som en förhandsvisning. Sedan för att spara filmen trycker du på download. Därifrån video. Och här loggar man in med sitt Google-konto. Väljer den upplösning man vill ha. Inställningen och trycker enter. Snart är din film sparad och du kan ladda den till din dator eller dela den vidare. Lycka till!